kul att ni anmält er till årets lopp, eller hur? Precis. Det är ett nystartat lopp i år. Världspremiär idag. Världspremiär, precis. Har det gått bra? Alltså det var så tungt i början så trodde jag skulle vända faktiskt. Jag tänkte bra om det gick ut för. Vilka är ni för några? Vart kommer ni ifrån? Från Vallentuna. Har ni sprungit Sälen fjällmaraton tidigare? Nej, det är första gången. Ja. Hur har ni lagt upp träningen inför det här då? Ni skrattar. Hur har ni lagt upp det här då? Hur ska ni springa loppet? Börja lite lugnt och spara krafterna till slutet så trycker vi på mot slutet. Ja, det får vara taktiken tror jag. 3, 2, 1. Där skickade vi iväg. Finns det en buffé? Fy fasen vad härligt. Det här smakar grejt det. Hur går det annars då, loppet? Ja, efter 7,5 så vrickar jag foten, men annars är det bra. Men du kan ta dig framåt. Eller? Ja, det blir inget bättre av att gå. Du måste få göra ont ibland. Ja, det är bra. Lycka till. Våga bli trött. Ja. Är du trött? Nej. Men du vågar att bli i alla fall. Ja. Planen är det. Ja, det är bra. Planen är det.